Kenneth Johansson, företagare här i Ronneby kommun. Vad heter ditt företag och vad pysslar ni med? Företaget heter Enkla Elbolaget och vi säljer då el- och energitjänster. Hur många anställda har ni för tillfället? I Blekinge 20 stycken. Okej, vi har pratat mycket om behovet av liksom en fungerande kompetensförsörjning. Hur ser du på den här frågan och vad är viktigt för dig och ditt företag? Ja, det är ju otroligt viktigt eftersom vi är ett tjänsteföretag att vi har kompetens, alltså rätt kompetens in på de medarbetare vi anställer. Och på vår del så handlar det väldigt mycket om marknadsföring, försäljning, med mer humana utbildning i botten då. I Blekinge idag så har vi en teknisk högskola som kanske inte då på sikt kan försörja vårt företag med kompetens. Ser du några speciella insatser som måste till då för att rätt typ av kompetens ska komma till Ronneby och kunna finnas till för ert företag? Ja, alltså det är ju högskolorna för vår del som är där vi hittar våra, alltså i vart fall yngre medarbetare då. Och klarar inte högskolorna av och tillför det så får vi ju delvis själva kompensera, men på sikt så är det ju såklart alltså svårt att vara etablerad i ett län där man inte har en naturlig tillgång på arbetskraft. Okej, jättebra. Då tackar vi så mycket för idag. Ja, tack ska ni ha.